Det var ganska konstigt för man visiterade aldrig Linnea men man gick för hårt på mig. Men de hittar inga var. De, de grep ju inte Linnea heller, det är dumma jävel. Varför skulle de visitera en person som inte är misstänkt för någonting De gör ju det på alla som är misstänkta. Alltså... Alltså... Inte för att låta dryg på något sätt, men undrar om man är... Hur ska man säga? Undrar om man har någon form av diagnos är väl egentligen milt sagt. Alltså det måste ju vara något mer än så. Någon form av... Som att säga? Extremt låg IQ typ. Ja är lite som Emily Bumby, ungefär. Linnea har varit med om väldigt mycket. Och eh, syndabocken i det hela, är min dotter, hon har varit med om extremt mycket. Och eh, jag ska förklara. Okej, okay, jag tror inte Krippa fattar vad syndabock ens är för någonting. Okej, okay, så Krippa har varit med om mycket, Linnea har varit med om mycket, så långt är vi med. Och sen säger han att syndabocken i allt det här är hans dotter. Och hon har varit med om mycket. Ja, alltså hon har inte varit med om så mycket förutom att hon inte får träffa sin pappa speciellt ofta. Men utöver det så tror inte jag hon förstår så mycket av vad som händer på sociala medier. Det hon har blivit mest påverkad av är att hennes pappa tycker att det är viktigare att köpa Rolex-klockor än att umgås med sitt eget barn. Pappa tycker det är viktigare att umgås med Linnea än att umgås med sitt eget barn. Han har liksom valt att prioritera lite fel där kan man väl tycka. För att Krippa har ju alltid haft sitt barn fram tills att han hade det lite kaos med Linia, Det var ju då han inte fick vara med sitt barn mer. Men han verkar inte riktigt förstå det utan han tror att det är alla andras fel. Det är inte riktigt så det funkar. Utan Krippa vet ju mycket väl om vem det är som förhindrar honom att träffa sitt barn. Och det är hans kära flickvän. Herregud. Varför läget har varit som det har varit och vad som har hänt och vilka kreatörer som har gjort vad. Den här videon är absolut inte rolig att göra, för den här videon handlar om en familjemedlem, en storebror, Joakim Lundell. Och som ni vet... Jag tror han tycker att den här är rolig att göra. Jag tror att det här är en video han har längtat efter att få göra. För att det här är inte en video han behöver göra eller måste göra på något sätt. För att nu väljer han att attackera en person som egentligen inte har gjort någonting annat än att hjälpa honom. Så han försöker ju hitta på lögner för att rättfärdiga att göra dessa videos. Så att påstå att det inte är roligt att göra det, det, det tror jag inte dug dugg på. Jag tror han tycker det här är svinkul om man ska vara helt ärlig. Säger han är en av de mäktigaste där ute på internet. Han har en väldigt, väldigt stor fanbase och han har en väldigt bra talan. Så att när han bestämmer att någonting ska ske så sker det ofta så. Och vi har sett flera kreatörer har varit tvungna att lämna där de älskar på grund av att han har skickat runt information och låtit andra kreatörer sänka dessa individer som har älskat. Kan du inte komma med ett, med ett exempel? Bara säga vi har sett flera andra. Vem? Vem är det Jocke bestämt sig för att nu ska vi cancella och sen blir den personen cancellad? Om vi pratar om exempelvis Lokal i det här fallet så är det så att Lokal bestämt sig för att fejka ett telefonsamtal där de ska påstå att Jocke skulle ha förgripit sig på en minderårig tillsammans med Jonna. Ganska hemska saker att hitta på om någon. Och om Jocke då går ut och försvarar sig själv är det då Jockes fel om de då blir cancelled eller att, att ingen vill titta på dem längre, eller att ingen har förtroende för dem längre. Vem annars menar du på att Jocke skulle ha sänkt? Det här är också någonting jag stör mig så mycket på. Han har också sett till så att många andra har blivit sänkta, men du kan inte komma med något namn eller någonting, inte med något exempel som vi kan kolla upp ifall det stämmer. Du bara säger det och så ska man bara köpa det du säger. Kom med ett specifikt exempel på någon som han skulle ha sänkt i så fall. För jag menar, kolla på... på eh, det finns ju många människor som har byggt karriärer på hans namn. Du i och för sig är för en av dem. sitt jobb, men han har inte lyckats med mig, han kommer inte lyckas med mig, och han har inte tagit bort min flickvän Linnea heller. Så den här videon... Men det är inte någonting vi bryr oss om. Grensa är här, ta bort min flickvän Linnea. Det här är grejen, han har ju glömt bort hur det är han som har studsat fram och tillbaka. Det är det som är problemet. Alltså om han hade sagt från dag ett när han kom ut från häktet, vet ni vad, jag vill vara med Linnea, trots att hon gjorde som hon gjorde. Så vill jag vara med henne. Eller så kan du komma ut och sagt så här: tack för att ni hjälpte mig men jag ska vara helt ärlig, jag är inte oskyldig. Jag har slagit Linnea, men jag vill inte sitta i fängelse. Så därför kommer jag neka till det. Men Linnea är egentligen en bra person. Utan när jag istället kommer ut och, och verkligen drar över oss allihopa att hon är råpsykopat och att hon gjort allt i sin makt för att förstöra ditt liv. Du sa att du var rädd, rädd för att hon skulle döda dig och så vidare. Det var så mycket skit vi fick höra när du kom ut. Det är inte så att vi kom ut och matade in saker i ditt huvud. Det var ju, alltså vi var ju ganska milda innan du kom ut. Det var när du kom ut, det var ju då vi fick höra hur sjuk hon egentligen är. Kommer delas upp i tre olika delar. Anledningen till att jag delar upp den här videon i tre olika delar är för att ni måste förstå innebörden i vad den här individen har gjort. Nej, anledningen till att han de delar upp det i tre olika delar är för att ni ska vilja prenumerera för att det blir ett helt plötsligt en serie. En serie som ni inte vill missa nästa avsnitt av, vilket innebär att då kommer ni börja prenumerera på YouTube-kanalen. Därför gör han i tre delar. För att det är inte så att de här videorna är speciellt långa. Jag har gjort vissa videor som är två timmar långa. Min, typ, min standardvideo är 40 minuter, han släpper en kvarts videos. Han är, när han var hos mig så gjorde vi fan eh, nästan två timmars video. Och för då gick vi in om allt på en gång. Istället för att dela upp det så som han, gör, som han gör nu. Det finns så mycket att prata om och väldigt många människor tror inte att det finns en mörk sida av den här personen. Att allting verkligen ser perfekt ut men bakom, bakom fasaden så ser det helt annorlunda ut. Jag ska berätta om en händelse som... Och allt det här har du varit med och mörkat då menar du? Eftersom att du har ändå varit väldigt, väldigt tajt med Det har varit väldigt kärleksfull relation. Och... Det ska ha följt med på resor och det är gudfar, han är gudfar till ditt barn och så vidare. Och då men då, då erkänner du någonstans, om det finns en så mörk sida så, Jocke, så erkänner du någonstans att du har varit med och hjälpt till att mörka den sidan. Det finns så mycket mörka sidor som jag har varit med och mörkat i flera år. Då är du lika illa du. Då menar du på att så länge du får följare, så länge du får följa med på resor, så länge du kan clickbaita hans namn och tjäna pengar och så vidare, så är det okej okay med att mörka alla Jockes hemska sidor i så fall. Bra jobbat. Men det hände igår, för att jag har precis blivit släppt ifrån polisen och det här är det första jag gör när jag kommer ut. Och då kanske ni tänker, va? Har du varit hos polisen? Vi kommer till det. Det var ju så här att igår så vaknade jag upp på morgonen och jag hade bestämt att jag äntligen skulle få träffa min dotter, Chloe. Det var bestämt att jag, ska... jag, hade, jag hade bestämt att jag inte skulle få träffa min dotter. Grejen är så här, det Crippa inte riktigt vill att ni ska förstå eller vill att ni ska veta om att han har inte, han får inte träffa sitt barn. Han kan inte bestämma när jag ska träffa henne eller någonting. Han kan inte bara säga jag bestämde nu för att jag ska träffa mitt barn. Det spelar ingen roll vad han bestämmer sig för. Det är inte han som bestämmer. Vi kan skoga och umgås med henne och vi skulle ha en fantastisk tid tillsammans. Så att jag gick upp på morgonen, gjorde frukost och började gå emot i, i gymmet ihop med Linnea. Vi tränar på X-Factory i Norrköping. Ett jävligt bra gym. Vi drog till gymmet och började träna. Men efter ett tag så ringde Jay på telefon. Och hon började prata om saker och ting som jag inte hängde med på och luska fram information. Jag antar att det menar Julia här. Linnea är väldigt duktig på att se igenom människor och förstå att när saker och ting inte stämmer. Medan jag har alltid varit en människa som har varit godtrogen. Så att det där som händer är att. Det... Nej, Jocke har varit en människa som alltid varit godtrogen. Tyvärr och du har bitit honom i arslet så in i helvetet Många herrans gånger. Det är en osämja mellan mig och J i telefon. Men jag beslutar mig ändå för att jag ska åka och träffa Chloe för att jag vet att hon saknar sin... Nej, det var inte riktigt så det gick till va? Osämja är fel ordval ska jag säga. Eh, du hotade Julia eh, och du sa att du kommer komma och hämta Chloe och det finns ingenting hon kan göra åt saken. Det var väl mer så det här samtalet gick till om inte jag minns fel, eller hur? Tror mig, Krippa, Jag har stenkoll på varenda fucking grej du gör och säger. Du kommer aldrig kunna sitta och ljuga så här, Krippa. Det går inte. Det funkar inte. Pappa, och jag saknar henne fruktansvärt mycket. Som ni hör så tycker jag fortfarande att det är jobbigt att prata om just det. På vägen hem ifrån gymmet så blir jag återigen upp, uppringd av J. Då hon säger att hon har pratat med Joakim. Det vill säga Jocke. Och Jocke säger då till J att de har bytt lås på min dörr. Jag och Linnea tittar på varandra och tänker, varför skulle de ha bytt lås på min lägenhet? Jag ringer upp pappa. Pappa han upp och han blir irriterad för att han vet hur mycket skit Jocke har gjort. Han vet hur mycket skit Jocka har gjort vår familj. Han har hängt ut vår egen mamma i en bok. Vi kommer gå igenom boken. i del 3. Det finns så mycket i den boken som inte stämmer om Joakim Lundell. Och Som han har tjänat pengar på. Och varför har du inte sagt någonting då? När resorna var där, när följarna var där, när pengarna var där då gick det bra att hålla Så Du kunde alltså tänka sälja ut din egen morsa då. För om du menar på att du har gått och kunnat svalt den här stoltheten av att konfrontera Jockes lögner i boken. För vad? Förföljare, pengar, makt, resor. För bo i Så du har alltså sålt ut din egen morsa för att få de här sakerna. Blodspengar. 6 miljoner kronor han tjänar på att sätta ner min mamma inför svenska folket. Och jag och Jacke och min syster, vi har tigit som hundar. Men ni vet, vi tänker inte tiga. Tigit som hundar. Men du, Krippa, var inte du en sån här person som Du, du, gick, du går alltid din egen väg? Det går inte att tysta dig, det går inte att sänka dig. Och det ena, men helt plötsligt, har du, nu har du tikt som en hund. Varför har du då tikt som en hund? Återigen, då har du sålt ut din egen morsa om du har gått runt och varit tyst för att få fame, följare, pengar, resor. Pappa brusar upp och pappa ber mig gå fram till lägenheten, gå hem och kolla om den här informationen verkligen stämmer. När vi kommer hem sätter nyckeln i dörren. Låskolven är bytt. Jag ner och ner kollar på varandra och tänker vad fan är det frågan om? Först Nej, låskolven är inte bytt för att de har en säkerhetsdörr precis som jag har i min lägenhet och den nyckeln ser ut så här. För er som undrar. Så här ser den ut. Och det här är en nyckel med en tagg på. Men också en nyckel som inte har några sådana här remsor på sig vilket innebär att det är, jag vet inte om det är någon form av magnet eller någonting i den här men det innebär att du kan koda om ett, ett nyckellås så du behöver inte byta ut något. Jag får tag på Jocke. Han svarar inte. Så att jag kontaktar hyresvärden på alla olika journummer som står på den där lilla tavlan när man kommer in i hallen. Inget nummer. Inget svar, ingen svar. Det finns inga nummer som fungerar. Man kommer bara till röstbrevlådor eller så är numret inte i bruk just för tillfället på grund av att det skulle vara en jourtelefon som bara funkar under vissa tider. Jag och Linnea kollar på varandra. Vi har inte sett Jocke och Jonas bil ute på parkeringen där vi bor så ser man vilka som parkerar och vilka som inte parkerar och vi vet ju vart de brukar stå. Det första vi tänker är att ah, vi får helt enkelt gå upp och knacka på. För att om det är någon som har lås kan det bara... Jocke, Knacka på över lite hej. Eh, ni gick upp och sparkade på dörren som riktiga idioter. Och så tänker ni att man ska komma och öppna då, när man är ensam hemma med två barn. Och en förbannad testotorsk står utanför och sparkar på dörren. Bara Jocke. För som ni vet så har han varit väldigt, väldigt tydlig med det, att han pratar väldigt ofta om det på sociala medier. Skickar vidare informationen till bland annat Anjo om att Jocke står på den här lägenheten. Det är Jockes lägenhet. Jocke bestämmer vilka som ska vara i lägenheten. Jocke har betalt hyran för den här lägenheten. Jag ser inte bilden för det är så litet men ja, det är i alla fall som Jocke har gjort att Jocke betalar sista hyran. Den senaste hyran. Tidigare hyror har Klippa betalat själv. Jag vet inte riktigt vad vi skulle ha sagt någonstans att... Vad menar på att jag skulle ha sagt att Jocke står för alla hyror. Kan någon, kan någon ta fram vart jag har sagt att Jocke betalar alla hans hyror. Om någon kan ta fram det så swishar jag en ring. Medan jag ska sitta och bli utskrattad av svenska folket för att det ska se ut som att jag har en god man och att Jocke sköter min ekonomi och delar ut pengar. Jag har aldrig fått någonting av honom. Jag... Ja, Okej, okay, förutom en mobiltelefon, låna bil, fixa en lägenhet. För det är det jag har sagt att han har gjort. Han har fixat en lägenhet till dig. Vi har inte sagt att han betalar din hyra, men däremot så hade inte du haft den här lägenheten om det inte vore för att Jocke stod på kontraktet tillsammans med dig. Men vi återkommer till det. Vi går upp för trappen, eller vi tar hissen. Vi tar hissen upp längst upp, han bor på våning fyra. Kliver du hissen, plingar och knackar på. Inte plingar och knackar på. Sparkar på dörren. Klart som fan jag tar när det står en testotorsk utanför och sparkar på dörren som en idiot. Vi går ner för trappen i en hastig fart för nu är vi riktigt förbannade. Ni kan... Nu är ni det. Ni var förbannade redan när ni kom upp då och där. För ni sparkar på dörren. Det var inte så att ni blev arga efteråt. Ni var arga redan när ni kom upp. Dessutom har Jocke konversationer, och det kommer ni i så fall få se när Jocke kommer hit i så fall. Vi har ju konversationer på hur du sitter och säger till honom att han ska komma nu på en gång och bla bla bla. så du är väldigt aggressiv. Och sen går du upp och sparkar på dörren efter det. Jag tänker själv när man blir utelåst ifrån sin lägenhet. Det här har hänt en gång, en gång innan. De låste ut Linnea på Tavastgatan 45 i Stockholm. Hon kom inte åt sina kläder. Vilka dom Vilka dom Nämn Har jag gjort det? Har Jocke gjort det? De gjorde narr online. Hon var tvungen att kontakta Kronofogden. Kronofogden kunde inte göra något. Linnea åkte hela vägen med sin familj från Malmö. Vad fan ska Kronofogden göra? Det var ju Gustavs lägenhet. Och jag var tvungen att övernatta hos en vän. Ni kan tänka hur det känns när hela ens bohag blir inlåst. Man kommer inte åt någonting. Men varför bryr du dig nu? Du brydde inte när du kom ut ur häktet. Du var svinglad. Jag har ju fan delat med mig prins när du säger till mig att du vill få bort henne för inte, Jag ska sänka henne och det ena. Du ska, du ska pusha skiten ur mina grejer om henne och så vidare. Jag vet inte vad. Och nu är plötsligt ska du prata som om att du tyckte synd om henne. Herregud. De skrattar åt henne. Det är samma personer som har gjort det här mot mig som gjorde det här mot henne. Nej, det är det inte. För Gustav har ingenting med den här situationen att göra. Att du blir utslängd från den här lägenheten har Gustav absolut ingenting med att göra. Vi kommer ner, ställer oss i entrén för att vänta på pappa. Pappa hinner inte komma, men det hinner komma tre stycken andra stora piketbussar med poliser. Vi kollar på varandra och tänker, vad fan är det här? In kommer då tre stycken polispatruller, påtagligt stressade. Och vi tänker, åh, fan är det någonting som har hänt? De kommer in och bara, åh, vad har vi här då? Och vi kollar på varandra och tänker, vi har inte begått något brott så att vi kan stå och vara helt lugna. De flesta poliserna är... Inga brott då, förutom alla de hot som jag delade med mig på Instagram när vi var utomlands. Eh, du vet om Kripp, att det är olagligt att hota i Sverige? Att hota någon är ett brott. Trevliga och bemöter oss med en lugn och seriös ton. Och eh, det finns vissa poliser därför som jag faktiskt skulle vilja ge en shoutout. Ni verkar vara riktigt vettiga. Vi skulle behöva fler som er för att vår poliskår ska funka. Vi drog många skämt och vi hade faktiskt en ganska rolig tid. Men det en rolig tid? Snälla rara, du satt inte ens inne 24 timmar. Vad då rolig tid? Och då sov du säkert 12 av de timmarna, om inte mer. Då, det får det att låta du satt och spela kort med snutarna. Vad fan är det här? Att... Vissa poliser som absolut inte visade samma sorts kindness som dessa andra poliser gjorde. En av poliserna kom in och sa åt mig, kan du dra upp dina armar på dina handleder så jag får se? Och jag sa till honom, då tror du att jag bär en klocka eller? Han bara, vad menar du? Varför skulle du bära en klocka? Och skulle du slå med mig ändå? Det var då jag fattade att jo. Nu gjorde du bort dig med tanke på att du säger vad du sa och vad han sa. Han säger, dra upp ärmarna. Det är sånt där som de gör. Kolla så att man inte har vapen och så vidare. Vadå, tror du jag, jag har en klocka? Och han säger varför slår han klocka? Det innebär att redan där är ju du inställd på att du går med en klocka som inte är laglig, alltså en klocka som du har köpt med svarta pengar. Jag hade sagt till polisen att uppenbarligen skulle sitta en Rolex på min vänstra handled. Tyvärr gubben, jag tänker lite bättre än vad du gör. Och här erkänner han återigen att han då fifflar med de här sakerna med tanke på att han tyvärr gubben, jag ligger alltid ett steg före med mina eh, olagliga klockor som jag köpt för svarta pengar och inte deklarerat. Polisen började sedan visitera mig. Han sa att man gör det med alla, men det var ganska konstigt för man visiterade aldrig Linnea, men man gick för hårt på mig. Men de hittade inga vapen. De, de grep ju inte Linnea heller, din dumma jävel. Varför skulle de visitera en person som inte misstänks för någonting? De gör ju det på alla som är misstänkta. Mig, eftersom, som sagt, jag var helt oskyldig. Polisen började ha lite klassiska förhör, alltså inte sådär alltså vanligt förr utan de ville förklara varför de var där och de ville också veta vad vi gjorde där och vad som hade hänt. Poliserna började kuta upp och ner för trappen och läget började faktiskt bli lite obagligt för jag började känna liksom att fuck det är någonting som inte stämmer. Vi går sedan ut därifrån för att de vill inte att vi ska stå kvar i trapphuset. Någonstans där känner jag att det här lutar inte åt rätt. Jag gillar han bara sneglar förbi till manuset som speglar sig i glasögonen och sen tittar upp igen. Är det Linnea som skrev den här åt dig menar du satt inne? hon passar på att skriva ett litet manus så du skulle kunna den här videon så fort som möjligt. 12. Och med min otur och hur mitt år har sett ut och vad människor sprider om mig online så fattar jag liksom att ja, någonting kommer att hända nu. Vi går ut och ställer oss på kanterna av huset för polisen vet vilka vi är. De har varit i vår lägenhet i flertalet gånger innan. Så... Och det säger ganska mycket om dig. Det säger mer om dig än om någon annan överhuvudtaget att polisen har varit där dig många gånger innan så att de känner igen dig på grund av det. Säger att jag alltid ljuger om att polisen har varit där. <hör> Ni kan kontakta polisen själv. De har varit hos oss extremt många gånger. Ja, det har de varit men inte den gången som ni gjorde en storytime om. Då fejkar ni. Och Jocke är en av de som har ringt dit Han brukar alltid ringa dit polisen så fort han känner att någonting inte har gått hans väg. Jag är ledsen gubben. Varje gång du har försökt ringa polisen och sätta åt mig så kommer jag alltid därifrån. Catch me if you can. Det är världens bästa filmtitel. Undrar om Klippa är mot efterbliven. Alltså... Alltså... Inte för att låta dryg på något sätt, men undrar om man är... Hur ska man säga? Undrar om man har någon form av Diagnos är väl egentligen milt sagt, alltså det måste ju vara mer än så, någon form av, vad ska man säga, extremt låg IQ typ. Ja lite som Emily Bumbi ungefär.